God fortsättning, kära medlemmar och Sara Leander-fans. Våra publikdragande Sara på Zoom-möten inför 2023 sätter igång nu i februari. Så teckna medlemskap, notera våra datum och få tillgång till vårt stora filmarkiv med unika pärlor som endast visas via Zoom. Bli medlem i Sara-sällskapet idag. Swisha 100 kronor på nummer 123-518-5228. Eller sätt in summan på bankgiro 344-7687, Sara Leander-sällskapet. Uppge er mailadress och vi bekräftar ert medlemskap och ni får Zoom-länken några dagar före respektive visning. I år fokuserar vi på Carl Gerhard i och med vår utställning om revykungen. Utställningen öppnar söndagen den 12 mars klockan 15 på Sara-museet. Mer information kommer. Vårt första Zoom-möte blir söndagen den 26 februari klockan 18 och vi visar Hej på dig du gamla primadonna, succérevyn om Carl Gerhard som gick på Vasateatern i Stockholm 1974 med bland andra Hjördis Pettersson, Siv Malmqvist, Martin Ljung, Jan Malmsjö och Stig Grybe. Räkna med 2,5 timmar inklusive paus. De andra datumen under 2023 blir 28 maj, 17 september och 19 november. Alla dagar är söndagar och det är klockan 18. Läs mer på vår hemsida www.saraleander.se. Jag, estradören Mattias N, hälsar er välkomna som värd och ordförande i Sara-sällskapet Lars-Olof Johansson kommer inleda våra Zoom-möten. Hoppas vi ses på Zoom eller live på Sara-museet. Välkomna!